Minuterna efter den fällande domen ledde en tillströmning av donationer till Trumps presidentkampanj att hans donationssida tillfälligt blev otillgänglig. Sidan visade ett 500 fel med texten Något gick fel. Trump-kampanjen bekräftade senare att sidan var nere på grund av en ström av donationer. Sidan är uppe igen. Några stora donationer kom från Silicon Valley. Teknikinvesteraren Sean McGuire som donerade 300 000 dollar till Trumps kampanj och den tidigare kongressledamoten Lee Seldin som sa att han säkrade en donation på 800 000 dollar till Trumps gemensamma insamlingskommitté. Kasinomiljardären Miriam Adelson och Robert Bigelow som äger en hotellkedja lovade också donationer. Senator J.D. Vance använde sig av X för att säga att det bästa sättet att slå tillbaka just nu är att donera till Trump-kampanjen. Vance delade en länk till en ny donationssida, Never Surrender, som innehåller ett meddelande från den tidigare presidenten. “Jag är en politisk fånge” lyder meddelandet, som innehåller president Trumps signatur och hans förbrytarfoto. Jag blev just dömd i en riggad politisk häxjaktsrättegång. Senator Vance reagerade också på den fällande domen på X och skrev Demokraterna har uppfunnit brott för att komma åt Trump med hjälp av en Soros-finansierad åklagare och en domare som är Biden-donator som riggade hela fallet för att få detta resultat. Andra lagstiftare reagerade också på X. Representanthusets talman Mike Johnson skrev Idag är en skamlig dag i Amerikas historia. Demokraterna jublade när de fällde ledaren för motståndarpartiet på löjliga anklagelser som grundar sig på vittnesmål från en dömd brottsling som inte längre är advokat. Senator Ted Cruz kallade domen en mörk dag för Amerika och menar att hela rättegången har varit en bluff och inget annat än en politisk förföljelse. Kongressledamot Jim Jordan skrev Manhattans skendomstol visar vad som händer när vårt rättssystem används som vapen av partiska åklagare, inför en partisk domare med en orättvis process utformad för att hålla president Trump borta från kampanspåret. South Dakotas guvernör Kristi Noem skrev, massivt konfliktfylld Biden-donator och en liberal domare plus en jury med okonstitutionella juryinstruktioner plus en vänsterradikal åklagare ger en felaktig dom. Den oberoende journalisten Tucker Carlson skrev att Trump kommer att vinna valet om han inte dödas först, men sa att domen markerar slutet på det mest rättvisa rättssystemet i världen. Kongressledamoten Maxine Waters gladde sig på X och skrev “Halleluja, mina förutsägelser blev sanna. Jag förutspårde för tre år sedan att Stormy Daniels skulle vara den som satte dit Trump. Min tro på det straffrättsliga systemet har stärkts”. President Biden skrev “Det finns bara ett sätt att hålla Donald Trump borta från ovala rummet, genom valurnorna”. Och senator Chris Murphy skrev “Det är enkelt, han bröt mot lagen, han åkte fast, han blev dömd. Är det här brottet lika allvarligt som det andra han begick? Nej, men rättsstatsprincipen gäller för alla”. Trump säger att han kommer att överklaga domen, det är osannolikt att ett sådant överklagande skulle vara avgjort före valet den 5 november.